något. Om du skulle sammanfatta det hela, vad är det bästa med Göteborg? Alla. Ja. Känner du dig välkommen när du kommer? Där får man inte dansa, där får man inte sjunga, där får man inte springa, där får man inte åka, och Jonas får inte sjunga. Så du föredrar spårvagn då? Jag har skrivit en dikt om tunnelbanan. Okej, får höra. Jag gick på tunnelbana, det var tisdag. Jag vinkade, jag ropade, du såg mig ju inte. Visst är det bra? Ja. Aldrig kan jag sluta älska mig. Jag är allt jag har, allt jag ber om. Jag hoppas, tror och tror. Okej, okay. Tack så mycket. Robert Gustafsson.